Jag ska beräkna värdet på det här uttrycket om a är lika med 6. Så då får vi göra det. Byter ut a mot en 6 så får jag 4 multiplicerat med 6, adderat med 21, delat med 5. 4 gånger 6, det är 24 plus 21 genom 5. Det här är 45 genom 5. 45 dividerat med 5, det är lika med 9.